jag är nyfiken på att veta också hur du tänker när du hör ordet mänskliga rättigheter. Vad tänker du på själv? Ja, det är alla människors lika värde. Att alla ska bli behandlade lika. Och hur kan du koppla det till Kiruna IF och er verksamhet och det ni sysslar med nu? Alla ska ha samma chans att få spela ishockey. Alla ska ha samma möjligheter. Det är ju tufft i en, ska vi säga, en elitsatsande idrott eller en elitsatsande klubb. Där har ju alla egentligen inte samma möjligheter att få vara med. Så är det ju. Men alla ska i alla fall få chansen att kunna bli uttagna på lika villkor. Den här HBTQ-certifieringen, vad innebär den nu egentligen? Ja, det innebär ju att vi utbildar oss. Vi tyckte att vi förstod att vi betedde oss illa. Och vi behövde lära oss egentligen, hur ska vi bete oss? Är det så att vi skrämmer bort massa talanger från vår verksamhet? I det här fallet så var det en HBTQ-certifiering som vi tyckte var det bästa. Ja, för jag tänker att det kan inte vara bara tröjorna som ska göra grejen. Det måste finnas något mer verktyg i den lådan, va? Jo, precis. Och vi sa ju det är tre ben som vi står på då. Den ena är tröjorna, alltså det är det signalen vi skickar ut. Och den andra är ju utbildningen då, HBTQ-certifieringen. Och det tredje är ju att vi ska leva som vi lär då, att vi ska börja agera annorlunda. För annars spelar det ingen roll vad vi gör då, utan vi walk the talk som vi har sagt då, att vi ska agera utifrån de värderingarna nu. Så att vi ändrar ju hela värdegrunden som vår klubb står på. Hur har ni bemötts av övriga Hockey Sverige? Jättebra, det är enormt. Vi träffar tränare och ledare som kommer fram och säger att våran satsning har gjort att de har börjat tänka om. Att de själva, trots att de inte i deras klubb egentligen driver det här, så har de själva börjat fundera hur agerar de. Och i vissa fall även börjat ändra sitt beteende, ändra sitt språkbruk och lite grann sådär. Så att jag tror vi har påverkat otroligt mycket inom svensk ishockey. Ja, hur är den känslan att kunna påverka liksom en hel nation i en hel sån stor idrott? Ja, det känns ju jättehäftigt. Alltså, de hockeyn har alltid varit bra, det ska vi säga. Alltså, de har ju legat långt, långt före killhockeyn eller herrhockeyn då. Och nu har ju vi fått med herrhockeyn på ett stort paradigmskifte, kan man säga. Att nu är det en helt annan tankebana som pågår då. Och det tycker vi är jättehäftigt. Så att, vi var egentligen inte beredda på att det skulle bli en sån reaktion. Vi förstod att det skulle bli en debatt och att vi trodde att det skulle bli mer motstånd egentligen. Men det har vi inte fått, utan vi har fått i princip bara stöd från Hockey Sverige. Hur känner ni att ert eget tänk har förändrats? Ja, det ändras ju. Man kommer på sig själv att man tänker annorlunda. Att man förut reagerade man på vissa saker. Att man studsade till när man såg två killar som gick och höll varandra i handen och sånt där. Men det gör man inte längre, utan det är fullt normalt. Vi har ju blivit annorlunda helt enkelt, på ett positivt sätt. Förut var vi jädrigt macho och jävligt tuffa och man skulle tåla stryk och man skulle inte vara en fjolla. Men helt plötsligt så har vi blivit mer mänskliga på något sätt. Det tycker jag i alla fall. Ni kanske har vuxit. Vi har vuxit. Massor. Vad har ni fått någon ändrad publik också? Ja, absolut. Vi har ju folk som kommer fram till oss och säger att kan inte skriva ut hockeyreglerna i våra matchprogram? För vi vet inte riktigt hur man spelar hockey och bestämmelser och sånt där. Så det har ju varit en lite rolig resa att folk, ja, det är inte så viktigt egentligen det idrottsliga. Det är liksom stämningen och lite annan grej som är intressant. Lite tips och tänk för de föreningar som skulle vilja börja jobba med den här delen av sin värdegrund eller den här allas rätt att vara med. Och kanske till och med specialisera sig lite mot HBTQ. Hur ska de tänka? Våga. Många har ju varit rädda. Ja, men inte kan jag ta upp det här. Men det är bara att ta upp frågan. Ska vi göra något liknande som Kiruna? Ja, men börja enkelt. Bjud in RFSL. Gör som Gais Rosengård. Börja med hörnflaggor. Börja ta diskussionen. Vi kanske inte gör en hel certifiering, men kan ni komma och lära oss liksom grunden? Det är inga stora steg, utan det är bara... Oftast finns ju kunskapen någon annanstans. Självklart kan vi också komma från Kiruna och berätta så här gjorde vi. Det har funkat för oss. Så att det finns många vägar. Är det någon fallgrop man ska undvika? Nej, jag tror inte det. Mod, våga. Och sen får man förändra sig. I vissa saker som, men det där kanske inte funkade så bra. Vi började ju med att vi ville ju visa att vi står på de homosexuella sida. Sådär. Och då skapade vi direkt att det var vi och dem. Vi skapade redan i vårt ställningstagande en barriär. Där vi förstod inte det i början. Och då fick vi ändra oss. Utan vi kör ju då acceptans att alla ska få vara med. Så det ska inte finnas någon vi och dem. Eller vi står inte på deras sida. Utan de är på våran sida. Så att det är liksom, man lär sig hela tiden.